Och vi övergår till att debattera svaret från näringsminister Ibrahim Baylan, Socialdemokraterna, på interpellation 809 av Alexandra Anstrell, Moderaterna, behovet av att minska vargstammen, och interpellation 901 av Sten Bergheden, Moderaterna, vargens hot mot djurproduktionen och den biologiska mångfalden, och interpellation 905 av Alexandra Anstrell, Moderaterna, vargangrepp. Och här börjar vi med Alexandra Anstrell. Nej, vi börjar med ministern förstås, förlåt. Varsågod, minister. Tack, fru talman. Förvånade lite, men... Fru talman, Alexandra Anstrell har frågat den tidigare landsbygdsministern när hon avser att agera för att Sverige ska följa riksdagens beslut om att vi ska ha en vargstam på 170-270 vargar. Om hon har för avsikt att komma till riksdagen med förslag om ett annat antal Sverige ska ha i sin vargstam, vilka åtgärder statsrådet vidtar för att en för stor vargstam inte ska hindra att Sveriges livsmedelsproduktion ökar, samt hur statsrådet avser att agera för att människor som bor nära vargen ska kunna känna sig trygga. Arbetet inom regeringen är så fördelat att det är jag som ska svara på interpellationen. Sten Bergheden har frågat mig om jag anser att vargen är viktigare för landsbygden än jordproduktionen, jobben och den biologiska mångfalden, och om jag tänker vidta åtgärder för att säkra jordproduktionen och den biologiska mångfalden. Alexandra Anstrell har även frågat mig om jag anser att det är rimligt att en djurhållare ska behöva stängsla in vattenlinjen i alla beteshagar för att slippa undan rovdjursangrepp, och om jag avser vidta åtgärder för att trygga skärgårdsborna i Stockholms län mot simmande vargar som i sin tur kan gå till angrepp. Vidare har Alexandra Anstrell frågat mig om jag avser vidta någon åtgärd som möjliggör en instängsling med strömförande rovdjursavvisande stängsel av hela Stockholms skärgård, samt hur jag avser att stödja djurhållare i Stockholms skärgård för att dessa ska kunna öka livsmedelsförsörjningen. Jag besvarar samtliga interpellationer samtidigt. Fru talman, det övergripande och långsiktiga målet för Sveriges rovdjurspolitik är att varg, björn, järv, lodjur och kungsörn ska kunna uppnå och bibehålla gynnsam bevarandestatus enligt EU:s art- och habitatdirektiv, samtidigt som tamdjurshållning inte påtagligt försvåras och socioekonomiska hänsyn tas. Rovdjursförvaltningen ska vara förenlig med våra EU-rättsliga åtaganden och övriga nationella mål. Riksdagens godkännande av rovdjurspropositionen från 2012-13 innebär att riksdagen beslutade flera mål för vargstammen i Sverige. Ett av målen avser referensvärdet för gynnsam bevarandestatus hos den svenska vargpopulationen, det vill säga det antal vargar som kan anses tillräckligt för att den svenska vargpopulationen ska kunna anses ha en gynnsam bevarandestatus. Riksdagen beslutade att referensvärdet skulle vara någonstans mellan 170-270 individer. Enligt propositionen skulle Naturvårdsverket efter riksdagens behandling bedöma vilket det exakta referensvärdet för varg skulle vara inom det av riksdagen godkända föreslagna intervallet och rapportera värdet till EU-kommissionen enligt just art- och habitatdirektivet. Riksdagsbeslutet handlade om den rapportering av rovdjur som Sverige gjorde 2013. Enligt EU-kommissionens riktlinjer kan det rapporterade referensvärdet inte vara ett intervall utan måste vara ett exakt värde. Naturvårdsverket rapporterade 2013 att referensvärdet för vargpopulationen i Sverige skulle vara 270. Referensvärdet för gynnsam bevarandestatus är ett värde som inte får underskridas, ett golv för vargstammen helt enkelt. Enligt EU-kommissionens riktlinjer ska ett referensvärde för gynnsam bevarandestatus ta fram en sårbarhetsanalys. Det handlar om att hitta en nivå på stammen där den inte löper risk att utrotas. Den sårbarhetsanalys som låg till grund för referensvärdet kritiserades för att inte beakta de genetiska aspekterna, vilket är ett krav i EU-kommissionens riktlinjer. Regeringen gav därför under 2015 Naturvårdsverket i uppdrag att utifrån ett brett vetenskapligt underlag uppdatera analysen och med den nya analysen som grund utreda vad som krävs för att populationen ska anses ha en gynnsam bevarandestatus. Analysen visade att det med hänsyn till just populationens inavelsgrad behövs minst 300 vargar i Sverige och att minst en invandrad varg från Finland eller Ryssland behöver reproducera sig med en skandinavisk varg varje femårsperiod för att populationen ska ha en gynnsam bevarandestatus.
Medlemsländerna rapporterar situationen för arternas bevarande status till EU-kommissionen vart sjätte år. Mellan rapporterna behöver länderna uppdatera hur utvecklingen ser ut. Senast Sverige rapporterade år 2019 angavs att referensvärden för gynnsam bevarande status för varg bedömdes vara 300 vargar. Jag uppfattar att Naturvårdsverkets bedömning av referensvärdet för gynnsam bevarande status för vargen i Sverige nu vilar på den vetenskapliga grund som EU-kommissionens riktlinjer kräver av medlemsländerna. Viltskadecenter har sammanställt och utvärderat hur närgångna vargar bör hanteras. Vilka åtgärder som ska sättas in i ett visst område beror på vilka problemsituationer som uppstått och bedömningen av dessa sannolikt kommer att utvecklas. Statens bidrag till förebyggande åtgärder, till exempel rovdjursavvisande stängsel eller ersättning för skador orsakade av rovdjur. Möjlighet finns även att bevilja skyddsjakt efter bedömning av den länsstyrelse dit ansökan om skyddsjakt inkommit. Härutöver får länsstyrelserna möjlighet att besluta om licensjakt efter varg när upprätthållandet av vargens gynnsamma bevarande status inte försvåras. Länsstyrelserna i mellersta Sverige fattade beslut om licensjakt under jaktåret 2021 och jakten riktades så att fler vargar fick fällas i län där koncentrationen av vargstammen var tätast. Jag bedömer att dessa åtgärder bidrar till ökad trygghet samtidigt som biologiskt värdefulla betesmarker kan hållas öppna med betande djur och livsmedelsproduktion inte påverkas. Det ska vara möjligt för människor att leva, bo och verka i sina gröna näringar på landsbygden. Regeringen arbetar kontinuerligt med åtgärder för att uppfylla riksdagens mål om rovdjurspolitiken, om livsmedelsstrategin och skyddet av den biologiska mångfalden samt våra EU-rättsliga åtaganden på detta område. Tack fru talman. Tack så mycket. Och till debatten har också Lars Bäckman, Moderaterna, och Marlene Lund Kopparklint, Moderaterna, anslutit sig. Och vi börjar med Alexandra Anstrell, Moderaterna. Varsågod. Tack fru talman och tack ministern för svaret. Jag undrar fru talman, ministern säger avslutningsvis i sitt svar till mig och kollegan Sten Bergheden att ministern bedömer att åtgärderna som görs idag bidrar till en ökad trygghet samtidigt som biologisk värdefulla betesmarker kan hållas öppna med betande djur och att livsmedelsproduktionen inte påverkas. Ja, jag vet inte om man får säga att något är tondöft i riksdagen, fru talman, men nu gjorde jag det i alla fall. Det skulle man faktiskt kunna uppfatta regeringens rovdjurspolitik då som. Jag undrar om den regeringen ens bryr sig om våra utsatta djurägare. Jag pratar om dem som försöker se till att vi har schysst kött på våra tallrikar. De som ser till att vi har öppna landskap. Det är också de som måste oroa sig för sina djur om nätterna. Det är de som efter ett eventuellt rovdjursangrepp måste gå ut i hagen och söka efter sina skadade djur. Avliva ett får som har ett väsande blodigt hål i strupen men ännu inte avlidit. Deras kompisar. Det är de som måste sköta all exercis kring angreppet, både praktiskt och byråkratiskt. Samma människor eller kanske fler i området upplever en enorm otrygghet och då vill ansöka om skyddsjakt hos länsstyrelsen. Och länsstyrelsen tar emot ansökan. Och vips så är det också en offentlig handling som i sig innebär en enorm säkerhetsrisk för den utsatte. Djurrättsterroristerna är inte att leka med. Jag vet av egen erfarenhet. Fru talman, ur alla håll så är de här djurhållarna utsatta. Hur de än gör så blir det svårt. Det blir svårt att hitta motivatorer till slut att fortsätta att ha djur. Jag menar att livsmedelsproduktionen påverkas i Sverige. Svensk lammnäring är småskalig. De har idag i snitt 33 tackor utspridda på cirka 8000 gårdar och det minskar. Många är rädda för rovdjursangrepp och vill helt enkelt inte utsätta sina djur, sig själva och sin familj för ett sånt trauma. Många ser inte lönsamheten, de omkostnaderna med stängsel med mera är allt för stora. Visst, man får 50 kronor per meter i bidrag till rovdjursavvisande stängsel, men i ärlighetens namn, det räcker inte långt. Ministern hänvisar i sitt svar till den proposition som heter En hållbar rovdjurspolitik från 2012. I den propositionen finns det information i underlaget om att det är 40% av det lammkött som vi äter i Sverige är producerat i Sverige. Nu 9 år senare är siffran nere på 29%. Visst påverkas livsmedelsproduktionen och vad gör regeringen åt det? Ingenting, för regeringen verkar vara nöjda med vad de gör. Jag tänker, vad säger då regeringen och ministern till de som fick 30 får rivna på gränsen mellan Stockholm och Sörmland förra lördagen? Troligen samma varg eller den från dens familj som rev får mellan Nykvarn och Gnesta en vecka innan dess. Som simmade ut på en ö och kalasade på får.
Vad säger ministern till den fårägare som helt enkelt inte vågar söka skyddsjakt då man är rädd för att man ska utsätta sig själv och sin familj för hat och hot? Är det försvarbart? Jag undrar hur det rimmar med att vi ska ha en rovdjurspolitik och förvaltning där tamdjurshållning inte påtagligt försvåras och socioekonomisk hänsyn tas. Hur tas en socioekonomisk hänsyn i det här fallet? Tack. Tack så mycket. Sten Bergheden, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman, och tack ministern för svaret. Detta är nog, jag vet inte i vilken ordning jag läser samma svar från den här regeringen. Det har nog skett ungefär samma svar under 5-6 års tid när det gäller vargstammen här i Sverige. Under tiden så har vargstammen växt. Vi är uppe idag i 450 vargar som nu härjar, tar hundar, tamboskap, skrämmer och oroar människor på landsbygden. Men regeringen, den lämnar samma svar. Man har inte tänkt att göra någonting åt detta. Och man tänker heller inte följa det beslutet som riksdagen tog 2013 på 170-270 vargar. Men samma svar från regeringen får vi. Idag har vi 450 vargar nästan. Alltså nästan dubbelt så många som riksdagen tog beslut om. Och Naturvårdsverkets egen beräkning på att vi behövde ha 300 vargar. Den här regeringen har släppt iväg vargarna upp till 400-450 vargar. På vilka grunder då? Nej, naturligtvis inga. Utan det är Miljöpartiet även här som talar om för regeringen vad man ska tycka och tänka. Lite allmän information om vargen, fru talman. Många tror ju att vargen är utrotningshotad. Det finns cirka 200 000 vargar i världen. Hela Nordamerika, hela Asien, Europa. Och man jagar varg i Europa. Man håller inte på och daltar på samma sätt som Sverige gör med vargen. Utan man ser till att hålla den skygg och hålla den borta från civilisationen. Det är det vi måste göra här i Sverige också. Att vi får stopp på de här angreppen på tamboskap och den oro som sprider sig på landsbygden. Det finns faktiskt historiska exempel på att vargen inte bara tar tamboskap och djur heller. Utan faktiskt gett sig på människan. Så att det här är en djur man har hållit ifrån civilisationen och sett till att hålla på en nivå som är rimlig. Vi har ju en vargstam tillsammans med Norge och också delvis med Finland. Danmark däremot, de ser till att hålla vargen borta från Danmark. Ingen klandrar dem för det, utan de har rätt att hålla vargen borta från Danmark. Men Sverige, vi håller på och föder upp vargar här på bekostnad av tamboskap och hundar och livet på landsbygden. Och nu är det ju faktiskt så, fru talman, att det är ju faktiskt inte Naturvårdsverket som bestämmer i landet hur många vargar vi ska ha, utan det är Sveriges riksdag. Sveriges riksdag har tagit beslut 2013 på 170-270 vargar. Referensvärdet skulle vara inom det intervallet, och det syns tydligt i det beslutet. Det skulle alltså inte vara 300. Det skulle heller självklart inte vara 450 vargar, utan just inom 170-270 vargar. Men, fru talman, den här regeringen har inte brytt sig om att följa upp detta. Utan man har lämnat över detta ansvaret till Naturvårdsverket och också självklart då till Miljöpartiet som styr den här frågan också. Min fråga är till ministern. När tog riksdagen beslut om att höja antalet vargar från just 170-270 vargar till 300 vargar och idag 450 vargar? När tillät riksdagen att låta vargföryngringen ske i renskötselområdet? För det står också tydligt i den propositionen att vi inte ska ha någon vargföryngring i renskötselområdet. Vilken här regeringen också har tillåtit, vilket har skapat bekymmer för många renskötare. Det finns inga sådana här riksdagsbeslut. Er vargpolitik har nämligen ingen förankring här i riksdagen. Tack, fru talman. Tack så mycket. Lars Bäckman, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman.
och tack för en väldigt viktig interpellation. Och det är precis som Sten Bergheden säger, den här debatten har ju pågått ett antal år. Sen 2014 skulle jag påstå, fru talman. Det är för att Socialdemokraterna har systematiskt sålt bort landsbygden till det andra regeringspartiet. Det måste gälla flygskatt. Det må gälla den som tankar sin dieselbil idag i Valbo som jag gjorde i morse, 18 kronor per liter. Det må gälla nedsläckta gatubelysningar som hela Hälsingland skrev om. Eller potthålen i vägarna, den ofarbara vägen i Ockelbo. Men fru talman, man kan alltså inte föra en politik mot befolkningen som den här regeringen gör. Och jag tycker att är man barnfamilj i Lingbo, då ska man kunna släppa ut sina barn på gården. Är man fårbonde i Vallsta, så ska man kunna vara fårbonde i Vallsta och inte mata varg. Eller för den delen, man har en jaktkamrat och går ut i skogen och jagar, så ska man kunna släppa loss jaktkamraten. Eller du småföretagare där du har anställda som är ute i skogen och rör sig, och det är en arbetsmiljöfråga för arbetsgivaren och naturligtvis medarbetarna att det finns för mycket rovdjur. Den här verkligheten, fru talman, det är en blind fläck för ministern och regeringen. Utom i det fall det kommer en varg till Stockholm. Därför att då skjuts den innan man hinner säga killevippen. Med all rätt av psykosociala skäl. Med all rätt vill jag säga. Kommer en varg till Nacka och rör sig bland barn så ska den självklart skjutas. Men samma barn är ju lika mycket värda i Lingbo. Som ligger utanför Ockelbo, om ministern vill veta det. Samma barn är lika mycket värda där. När barnfamiljerna uttrycker sin frustration i Arbetarbladet så är det med all rätt. Jag har förstått att ministern inte läser svensk jakt och jakttidningar, eller kanske inte SVT Gävleborg heller, men om han hade gjort det så är rubriken just rekordmånga vargar i Gävleborg. SVT Gävleborgs nyhet: Länsstyrelsen om vargarna i Gävleborg har inte möjlighet att glesa ut vargstammen. Vargpopulationen har ökat avsevärt under 2000-talet från ett par enstaka vargrevir 2004 till ett 20-tal år 2020. Vi hade kunnat ta bort fler vargar i länet för att uppnå våra regionala mål, men stammen måste klara det nationellt. Politiskt vill man ju att stammen ska spridas ut så att det blir glesare, men så länge den inte sprider sig så har vi inte möjlighet att glesa ut den, säger då handläggaren på Länsstyrelsen i Gävleborg. Bara i Gävleborg, fru talman, finns det alltså över 120 vargar. I lilla Gävleborg finns det 120 vargar. Tänk nu, fru talman, om riksdagens beslut hade följts. Precis som Sten Bergheden sa, 170-270 vargar. Låt oss leka med tanken att Miljöpartiet hade instruerat myndigheterna. Istället för 400 vargar hade man instruerat 170. Då kanske vi hade haft ett 20-tal vargar i Gävleborg. Det hade inte varit något problem. Det hade skapat den förståelse hos befolkningen som man måste ha. Men nu, fru talman, så är det en ohållbar situation för barnfamiljen i Lingbo, för fårbonden i Vallsta, för lantbrukaren i Kilafors eller för den som går ut med sin jaktkamrat. Och jag skulle gärna vilja veta av ministern, vore det inte rimligt att ha ett rimligt rovdjurstryck i Gävleborg och i Sverige? Tack, fru talman. Tack så mycket. Marlene Lund Kopparklint, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Och det här är ju en viktig debatt. Ministern framhäver att vi ska bevara arter. Men vi pratar inte om att utrota någon art här. Vi pratar om att sätta människors trygghet i första rummet. En art ska inte inskränka på människors frihet och trygghet. Vad blir konsekvenserna när trygghetsfrågor inte tas på allvar av politiker? Det är en viktig fråga att ställa. Fru talman, jag tycker att ministern ska lyssna på föräldrar som inte törs släppa ut sina barn på gården för att deras mark korsas av flera vargrevir. Jag tycker att man ska titta på de sönderslitna
lantbruksdjuren och tamdjuren. Förskolor som inte törs låta barnen vara ute och leka tycker jag att ministern ska besöka. Man ska också lyssna på de företag som tvingas lägga ner sina verksamheter på grund av vargangrepp. Fru talman, man borde verkligen komma till Värmland och lyssna på alla de här målgrupperna. För att Värmland är ett av de vargtätaste länen i Sverige. Där det sker vargangrepp kontinuerligt. Och där vi har företag som lägger ner sina verksamheter. På grund av att man för en oansvarig politik när det gäller rovdjuren. Fru talman. Vi pratar om gynnsam bevarandestatus. Att vi ska ha 170-270 individer för att uppnå minsta livskraftiga population. Vi moderater anser att riksdagsbeslut från 2013 ska ligga till grund för Sveriges förvaltning av vargen. Under en rådande omständighet som finns nu med en mer förtätande vargpopulation i landet så borde referensvärdet ligga i nedre spannet om 170 individer mot vad det ligger idag. Sedan kan vi också prata om Naturvårdsverket som inte ska ha fri tolkningsrätt från regeringen förbi Sveriges riksdag och regering. Naturvårdsverket ska inte bortse från direktivets faktiska text. Man ska inte tolka rekommendationerna som bindande eller använda dem som juridiska styrdokument. Vi kan för en stund lägga bort MVP eller Gypsen och den staten åt sidan för en stund och enbart prata om människors trygghet. För det är det som ska stå i främsta rummet i denna evighetslånga vargdebatt. Och här, fru talman, har ministern missat hela poängen. När man lyssnar på ministerns svar så nämner han inte dessa ord en enda gång. Och det säger en del vilken prioritering som regeringen har. Människors trygghet. Jag tycker att det blir riktigt respektlöst att sätta vargens frihet framför barns rättigheter. För att de ska känna sig trygga och leka ute. Framför företagande på landsbygden. Framför de människor som har vargen intill husknuten. Det är respektlös politik, fru talman. Och det är det vi måste prata om idag. Så jag vill ställa den frågan till ministern. Hur ska han skapa den tryggheten för de här målgrupperna som jag har räknat upp? Tack. Tack så mycket. Näringsminister Ibrahim Baylan, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. En rad frågor. Jag ska försöka beta av dem under den 4 minuter jag har. Om vi börjar med den första frågan som Alexandra Strell är inne på, nämligen den svenska landsbygden och dess möjligheter att utvecklas. Så skulle jag utan tvekan säga att under den nuvarande regeringens tid så har det satsats mer än vad det någonsin gjorde under den tid landets regering ledde som moderater. Då var ju mycket av diskussionen fokuserad kring att det var bara storstäderna man såg. 28,5 miljard aviserar vi den budget som nu läggs till riksdagen. Såväl för jordbruk som jordbrukssatsningar som landsbygdssatsningar. Allt ifrån just att öka den svenska livsmedelsproduktionen till att också se till att det finns en fungerande infrastruktur. Såväl vägar som bredband och annat som är nödvändigt. Mackar. För att se till att det finns drivmedel överhuvudtaget och kunna tanka. Att se till att lanthandlar fungerar. Det här är naturligtvis grundläggande förutsättningar för att vi ska ha en levande och livskraftig konkurrenskraftig både jordbruk och landsbygd. Lägg där till, fru talman, att det sker dessutom i en tid när vi ser att en återindustrialisering i delar av landet som tidigare år efter år, årtionde efter årtionde såg jobben försvinna och därmed också människor. Jag tror att det finns all anledning med rätta insatser att tro på den svenska landsbygden, tro på det svenska jordbruket och det gör jag verkligen. Sen, fru talman, kommer en fråga om människors trygghet. Jag har alltid försökt ha en respekt för politiska motståndare, även när vi har haft olika uppfattningar. Jag tycker det är en väldigt viktig del av vår demokrati att man diskuterar, debatterar med olika ingångar. Men jag har aldrig ifrågasatt Moderaternas syften eller intentioner. Jag har alltid trott att ni tror på det ni gör. Så att stå här och säga att vi, bara för att vi kan ha olika uppfattningar i någon fråga, inte ser till människors trygghet.
Det är ju inte riktigt, det är ju inte korrekt. Människors trygghet kommer alltid först. Det gör det för Moderaterna, det gör det för Socialdemokraterna. Och jag tror det faktiskt, hör och häpna, även om de andra partierna inte är mina partier, jag tror att det gör det för alla andra partier också. Sen är det ju som det alltid är när det gäller olika mål och olika värden. Man måste alltid försöka hitta en balans. Och i det här fallet är det just precis som ledamöterna säger. Riksdagen har tagit beslut. De besluten kommer dessutom utifrån en EU-lagstiftning, art- och habitatdirektivet. Och i den är det ju inte bara siffror eller intervaller som ledamöterna pratar om. Utan det ska också vila på vetenskaplig grund. Det är ju det som är grunden för dessa 300 som vi diskuterar. Men jag tror att ledamöterna är väl medvetna om detta. Utan det handlar snarare om att försöka återigen ta partipolitiska poäng genom att peka på att ja, finns det inte något konstigt bakom detta? Nej, det gör det inte. Innebär det här att allting är frid och fröjd? Nej, det är det förstås inte. Utan här är det precis som ledamöterna säger, har ju skett en ökning av vargen. Det är mot den bakgrunden vi också ser en förändringar i regelverk. Både när det gäller hur vi ersätter, alltså både ersätter förebyggande åtgärder som till exempel rovdjursavvisande stängsel eller ersättning för skador av rovdjur. Regeringen har ju tagit bort den tidigare maxgränsen på 80%. Till att man nu idag får 100% av kostnaderna täckta. Just därför att jag förstår verkligen den frustration om man drabbas av detta. På samma sätt så sker det ju också en licensjakt. Under den senaste vintern så var det ju, om jag inte helt fel, ute 24 vargar. Och Länsstyrelsen i Gävleborg beslutade om ytterligare 4 vargar som fick fällas. Och det kommer naturligtvis under hösten efter den senaste uppräkningen också att komma beslut om licensjakt. Så att det är ju ett arbete som pågår. Och nej, jag tror inte vi är någon gång i det läget där man säger att nu har vi hittat precis rätt balans. Därför att saker och ting förändras. Inte minst skulle jag säga att den svenska landsbygden har en ypperlig möjlighet att komma igen under de kommande åren. Tack så mycket. Och då går ordet till Alexandra Anstrell, Moderaterna. Varsågod. Tack för det, fru talman. Ministern hänvisar i sitt svar till den proposition som heter En hållbar rovdjurspolitik från 2012. Att Naturvårdsverket i stort sett skulle få fri lejd till att sätta upp minimiantalet för antal vargar i Sverige. Jag var inte med 2012, även om ministern har varit med länge. Men jag har ändå läst på i propositionen. Och riksdagen beslutade om ett intervall på 170-270 vargar. Där Naturvårdsverket fick uppdrag att återkomma med en specifik siffra. Däremellan, eftersom det hävdades att EU inte ville, eller att EU ville ha en specifik siffra och inte ett intervall. Jag citerar då i propositionen. Efter riksdagens behandling av frågan kommer Naturvårdsverket enligt vad regeringen uppger att få i uppgift att göra en bedömning av var referensvärdet ligger inom det föreslagna intervallet. Jag hävdar ju att Naturvårdsverket kanske inte riktigt följde sitt uppdrag när de la sig på maxantalet 270. Det är liksom inte någonstans mellan 170 och 270. Men jag tänker, ska det bli rätt mot slutet så måste det ju vara rätt från början. Och det var ju inte riktigt här. I propositionen stod det ju även att Naturvårdsverket bör även i fortsättningen arbeta med den genetiska förstärkningen. I första hand med att underlätta för naturligt invandrade vargar att förflytta sig till den vargpopulation som finns i Mellansverige. Inget mer. De fick alltså inte uppdrag av regeringen eller riksdagen att köra sitt egna race i riksdagen i det här fallet. Men man kan ju faktiskt uppfatta att de fick fri lejd av regeringen när regeringen gav Naturvårdsverket uppdrag 2015 att utifrån ett brett vetenskapligt underlag uppdatera analysen och med den analysen som grund utreda vad som krävs att populationen ska ha en gynnsam bevarande status. Men även här så säger de alltså att man ska uppdatera analysen, inte uppdatera riksdagsbeslutet. För det kan ju bara riksdagen göra. Så fru talman, det känns som att regeringen faktiskt försöker skylla från sig dels på en 9 år gammal proposition och dels på EU. När det i själva verket är regeringen som inte ser till att riksdagsbeslut följs och inte verkar ha för avsikt att lyfta frågan demokratiskt heller. Jag tycker det är märkligt. Jag tycker också märkligt att ministern står här i kammaren och säger att åtgärderna som görs idag bidrar till en ökad trygghet när det på så många håll vittnas om motsatsen. Marlene Lund Kopparklint berättade om barn eller föräldrar som inte vågar skicka iväg sina barn till skolan ordentligt eller förskolor där man inte vågar vara ute och leka. Vi kan ju för sjuttsiken inte ha det så. Visste ni förresten att vargen är en bra simmare?
Och den springer mycket snabbt och effektivt. Under en natt kan den utan problem till ryggalägga 70 km. Eftersom vargen är så rörlig kan ju den leva under ett ganska stort område. Ett sätt att skydda sig mot vargen är ju att använda de här rovdjursavvisande stängslen. I Belgien för någon vecka sedan så var det ett vargangrepp så där de tog ihjäl 2 hästar. Jag tänker, ska vi stängsla in alla våra djur med rovdjursavvisande stängsel? 4 trådar, 1 och 10 högt, överallt. Jag vet inte, är det en sånt landskap som vi vill ha? Under augusti månad har en varg härjat i 7:e reviret och attackerat och dödat ganska många får. Nu uppmanar Länsstyrelsen djurägare som har ägor mot vattnet att säkra sina hagar mot vattenlinjen. Är det det som främjar allemansrätten i Sverige? Ska vi ha ett sånt landskap? I Haninge, där jag bor, är 75% av kommunen vatten. Fru talman, jag får faktiskt inte svar på mina frågor om stängsling vid vattenlinjen. Avser ministern att vidta någon åtgärd som möjliggör en instängsling med strömförande rovdjursavvisande stängsel av hela Stockholms skärgård? Tack. Tack så mycket. Sten Bergheden, Moderaterna, varsågod. Tack, fru talman. Och ja, jag förstår ju varför ministern hellre vill prata om något annat på landsbygden. Det är självklart, men idag skulle vi kanske diskutera varje och dess betydelse och icke-betydelse för landsbygden. Annars kan vi ta upp och prata om de naturreservat, äganderätten, strandskyddet, bensinskatter och ökade vargar på landsbygden. Det här är ett problem och den här regeringen tänker inte lösa det. Fru talman, jag kan berätta om en lantbrukare nere i Ulricehamn. Där de vaknar på nätterna av att varg tar djur strax utanför huset. Djur som skriker och kämpar i dödskamp. Djur som dödas av varg utanför huset. I den här miljön ska människor kämpa och föda upp sina tamdjur och producera mat. Barnen hör hur vargar ylar bakom ladugården. Samtidigt har den här familjen en regering i Stockholm som fullständigt struntar i både livsmedelsstrategin med att öka matproduktionen utan istället gynnar en ökad vargpopulation på landsbygden. Man vågar inte ha sina djur ute, man får ligga vaken på nätterna, man är rädda för sina barn, hundar och andra tamdjur. I dessa områden finns många tamboskap, man producerar mycket mjölk och kött och man håller landskapet öppet, man betar hagar och ängar. Och det är många beteshagar och många mindre beteshagar för att det är luckor i skogsområdet som behöver betas. Lantbruket har krav på sig att hålla de här betena öppna och se till att de sköts. Samtidigt så låter regeringen vargstammen öka och gör det fullständigt omöjligt att uppfylla de här kraven. Djur blir skrämda ut ur hagar, dräktiga tackor kastar sina foster. Får har svårt att bli dräktiga igen efter en vargattack. Hundar dödas, stängsel rivs ner och underhåll av stängsel måste dagligen ses över. Har en lantbrukare i Skaraborg. Han har 1-2 mil stängsel runt. Jag funderar på, när ändå länsstyrelsen är ute och kontrollerar sina vargar så ofta, om de kunde ta åt sig uppgiften att också gå och kolla stängslet åt de alla lantbrukare som måste sätta upp dem runt om i Sverige. Man överväger nu att sluta med djurproduktionen. Hagar och betesmarker kommer att växa igen. Den biologiska mångfalden som är viktig i andra sammanhang. I alla reservat som den här regeringen skapar. I de här delarna är det inte så noga med om man måste växa igen. Men i reservat som man kan ta för vanliga skogsägare, det är en helt annan sak. De här biologiska mångfalden går förlorat. Bara för att den här S-regeringen tycker att varg är viktigare än landsbygden och djur och deras verksamhet. Självförsörjningen på lamm i detta landet är 30%. Vi importerar alltså mängder av mat som vi skulle kunna producera i landet. Samtidigt som vi har en livsmedelsstrategi som faktiskt säger att vi ska öka djurproduktionen. Men vi ökar inte djurproduktionen utan vi ökar vargproduktionen i landet. Helt unikt i Europa. Så här jobbar man inte på något annat ställe. Det är bara den här miljöpartistiskt styrda regeringen som sitter på det mandatet. Fru talman, landsbygden och djurproduktionen i området med varg är hotad. Den biologiska mångfalden är hotad.
ska djur tvingas stå inne på grund av de här vargangreppen samtidigt som man har ett krav på sig att faktiskt släppa ut sina djur på bete? Ska betesmarker växa igen? Vad är rimligt? Hur mycket ska en lantbrukare gå runt sina marker varje dag för att kolla över sina stängsel så att inte vargen kommer in? Och vem är ansvarig när ändå stängslet är nedrivet och djuren är skadade inne? Är det djurägaren eller är det staten som faktiskt har ökat produktionen av varg mer än vad riksdagen har tagit beslut om? Ja, ministern, jag ser fram emot svaren på de frågorna. Tack, fru talman. Tack så mycket. Och då var det slutreplik för Lars Bäckman, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Det går helt enkelt inte på den här korta tiden som är kvar att ta alla exempel från Gävleborg, men jag tar ett. Tidningen skriver: Länsstyrelsen i Gävleborgs län avslog igår två ansökningar om skyddsjakt på varg i Lingbo med omnejd, trots att myndigheten, citat, förstår och respekterar den oro som vargen orsakar för byns invånare. Det är nästan ordagrant det ministern stod och sa här, nämligen att han förstår oron. Men vad hjälper det, fru talman? Vad hjälper det att ministern förstår barnfamiljens oro i Lingbo om man inte fattar de beslut och ger de instruktioner till sina myndigheter som är nödvändiga för att vi ska minska rovdjurstrycket i Gävleborg? Jag tror även ministern förstår att det är helt orimligt att ha 120-140 vargar i Gävleborg. Det är helt orimligt att ett län i Sverige ska bära en sån stor andel av rovdjuren. Och så här blir det, fru talman, när man låter Miljöpartiet sköta landsbygdspolitiken, rovdjurspolitiken. Den som har fått en elräkning sista månaden kan ju fundera på varför den är så dyr. Den som är orolig för klimatet kan ju fundera på varför Karlshamns oljekraftverk producerar el. Den som åkte och tankade i morse och betalade 18 kronor litern för diesel kan naturligtvis skänka en tanke till ministern, Miljöpartiet och regeringen. Och den som drabbas av rovdjurstrycket i Gävleborg eller andra delar i Sverige kan lugnt konstatera att det är regeringen som inte ser hela Sverige. Därför att regeringen har hela makten. Regeringen kan styra den här frågan, men regeringen gör inte det. Så jag skulle ändå vilja fråga ministern, vad kommer nu ministern att göra för att minska rovdjurstrycket i Sverige och Gävleborg? Tack. Tack så mycket. Och då var det slutreplik för Marlene Lund Kopparklint, Moderaterna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Ja, frågan är vad det får för konsekvenser när regeringen skickar signalen. Nej, vi tänker inte göra någonting kring den här närmande miljökatastrofen, utan istället så vrider regeringen på kranen lite till och släpper ut lite mer, eller ganska mycket mer. Fru talman, jag undrar om ministern verkligen har stannat upp och funderat över varför kommer alla dessa frågor hela tiden från riksdagsledamöter så att det blir en debatt i kammaren. Jag är hyfsat säker på att det beror på att ett stort antal människor känner en enorm trygghet med vargen kring husknuten. Det är nu viktigt att regeringen slutar upp med allt detta och inrättar den viltmyndighet som riksdagen har gjort ett tillkännagivande om. Det är viktigt ur flera aspekter och inte minst ur ett trygghetsperspektiv så att vi får ordning och reda på den här frågan en gång för alla. Och jag tycker faktiskt också att ministern ska åka till Värmland och prata med människor om de anser att regeringens politik sätter människors trygghet i främsta rummet. Jag kan personligen åta mig att guida ministern om det skulle finnas intresse för det. Fru talman, detta är en utveckling som visar att regeringen inte tar någon hänsyn till vare sig riksdagsbeslut när det gäller viltmyndigheten eller de människor som bor och verkar med vargens närvaro runt husknuten. Såväl varg som övriga rovdjur behöver anpassas till landsbygden och inte tvärtom. Jag måste säga att jag tycker att det är oerhört tråkigt med en politik som så flagrant bortser från de som tvingas leva med effekterna av densamma. Detta är en politik för Södermalm, Stockholm, inte för Grums i Värmland. Tack.
Tack så mycket. Och då går ordet till näringsminister Ibrahim Baylan, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Låt mig först tacka för inbjudan till Värmland. Jag kan försäkra Malin Lund, Kopparklint, att jag har varit i Värmland ett antal gånger och kommer säkert också i framtiden att besöka detta väldigt vackra och fina län i vårt land. Och där också naturligtvis också resonerat kring den här typen av frågor. Och jag kan försäkra Lars Bäckman att den här debatten började inte 2014. I så fall höll nog Lars Bäckman både för ögon och öron dessförinnan, därför att det var en moderatledd regering. Såväl i den här kammaren som i hela vårt land, jag var ju själv riksdagsledamot för Västerbotten på den tiden, så pågick den här diskussionen. Varför det? Jo, därför att det naturligtvis berör någonting djupt inom oss. Som handlar om rovdjuren, som handlar om tryggheten som vi pratar om, som handlar om olika mål och värden som ibland står mot varandra. Och det, även om de nu fyra moderata riksdagsledamöterna i opposition försöker slå blå dunster i ögonen på folk och säga att det är enkelt. Det är digitalt, etta eller nolla. Så är det, eller som Lars Bäckman uttryckte, regeringen har hela makten. Jag kan ju efter mitt, ja, jag är inne på mitt nionde år som statsråd i olika regeringen konstatera att vi lever trots allt i en demokrati. Och vi är dessutom medlemmar i Europeiska unionen. Det innebär att vi lever i regelverk och lagar som vi har att förhålla oss till. Och jag kan också med all ödmjukhet säga till ledamöterna att ibland står olika mål mot varandra, och då måste man hitta en balans som innebär att man kan försöka uppnå de olika målen. Låt mig ta ett exempel som ju också förekommer i frågorna här. Det är klart att det övergripande målet för vår livsmedelsstrategi är ju en konkurrenskraftig livsmedelskedja där den totala livsmedelsproduktionen ökar samtidigt som relevanta nationella miljömål ska nås. Jag tror inte ledamöterna i grund och botten egentligen tror att vi ska bara strunta i vissa saker och bara köra på en sak. För det som gör vårt land så fint, det är ju att vi just försöker se till med hänsyn till olika värden, försöka hitta en väg framåt. Så är det också här. Det är mot den bakgrunden som det sker skyddsjakt. Det är mot den bakgrund som det sker licensjakt. Och då återkommer frågan till Naturvårdsverket. Jag har ju svarat på den frågan. Det handlar ju, förutom de beslut som vi tar i regering och riksdag, handlar det ju också om våra förpliktelser i den Europeiska unionen, och där det också måste baseras på vetenskaplig grund, denna gynnsamma bevarande status som vi pratar om. När det gäller dessutom, fru talman, de skador som ändå sker, det här finns det ju möjligheter för en enskild att få bidrag för förebyggande åtgärder. Alexandra Anstrell frågar om inhängning. Ja, här finns det ju möjlighet att kunna få den typen av stöd när det finns risk för just rovdjur och rovdjursskador. Och vi har dessutom höjt taket på den tidigare maxgränsen på 80% till 100% av kostnaderna när det sker skador orsakade av just rovdjur. Fru talman, det här är inga enkla frågor. Det ska jag vara den första att skriva under på. Å ena sidan har vi ju ett väldigt starkt intresse av den biologiska mångfalden med allt vad det innebär. Vi är dessutom medlem i Europeiska unionen och följer samma art- och habitatsdirektiv som alla andra. Å andra sidan finns det ett stort antal andra värden som också ledamöterna tar upp, nämligen trygghet. Vi pratar om ökad livsmedelsproduktion. Vi pratar om att se till att vi får en djurhållning av tamdjur som både fungerar och också kan öka i vårt land. Det innebär därmed, slutsatsen som jag drar, fru talman, det är att vi måste hela tiden försöka jobba. Och jag gör gärna det tillsammans, även om jag har förstått att framförallt Lars Bäckman verkar tro att hela världen drivs av Miljöpartiet, så skulle jag ändå gärna välkomna ett samarbete tillsammans. Därför att de här frågorna försvinner ju inte om olyckan skulle vara framme och vi får en moderatledd regering i landet, vilket tack, jag inledningsvis hoppas inte sker, förstås. Tack så mycket. Tack. Och då var det slutreplik för Alexandra Anstrell, Moderaterna. Varsågod. Tack för det, fru talman. Det enda som vi egentligen är självförsörjande på i Sverige är morötter. Och ministern, jag tror faktiskt inte att vi klarar oss enbart på morötter, även om det är gott. När vargen rör sig runt gårdar som gränsar till vattenlinjen, som det gärna gör, inte minst här i Stockholmsområdet, ja, då uppmanas fårägare att stängsla in vattenlinjen eller i alla fall lägga rep med flaggor på ett par meter ut i vattnet för att avskräcka vargen. Även om det bara är rep med flaggor på i vattnet, så ser det ju inte riktigt inbjudande ut att ta sig i land där de här repen ligger. Och jag vet egentligen faktiskt inte hur avskräckande det är för en varg, för de är ju ganska goda simmare.
Är det meningen att vi ska stängsla in all vattenlinje i närheten av eller i varje revir? Det är ju inte så att det här är så väldigt storskaligt i många fall, som jag sa initialt. En del kanske bara har 7 får. Det blir liksom väldigt mycket stängsel för få får. Och får man då bara 50 kronor per meter, så kan man ju snabbt räkna ut att det här inte är särskilt lönsamt. Vad motiverar då fårägaren att behålla sina får? Jag tänker också, hur ser regeringen på det samverk med strandskyddsregler och allemansrätt, att man ska stängsla in eller lägga rep runt hela vattenlinjen? Jag frågade ju om ministern hade tänkt att vidta åtgärder för att trygga skärgårdsborna i Stockholms län mot simmande vargar som i sin tur kan gå till angrepp. Men jag får ju inte riktigt svar. Så jag måste erkänna att jag blir lite nyfiken på det här med huret. Hur skulle det funka med elstängsel precis vid vattnet med 4 strömförande vargar och om det börjar gå vågor? Jag tänker också, nu när regeringens fina ord faktiskt inte fungerar, utan att det faktiskt behövs insatser, hur avser då ministern att stödja djurhållare i Stockholms skärgård för att man ska kunna öka självförsörjningsgraden och ge oss en mer robust livsmedelsförsörjning? Tack. Tack så mycket. Och då var det slutreplik för Sten Bergheden, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Och ja visst, vi har licensjakt på varg. 28 stycken. Hur många tror ministern har fötts under detta året? Det kan vara bra att kolla upp när man lägger in en licensjakt som inte ens klarar av att täcka den delen som faktiskt föds. Vi har ytterligare ett bekymmer, och det är eftersöken. När jägare inte vågar släppa sina hundar för att försöka få tag i trafikskadat vilt. För de är rädda om sina hundar, att vargen plockar dem när de tvingas försöka ställa djuren för att komma ikapp dem. Fru talman, det är ju faktiskt så att vi kan inte stängsla in hela Sverige. Vi får helt enkelt bestämma oss för att minska antalet vargar istället. Lantbrukarna i Sverige har faktiskt annat att göra än att gå runt och kolla sina stängsel dag ut och dag in. För att regeringen har bestämt att den här vargtätheten ska vi tåla i detta landet. Och vi förlorar den biologiska mångfalden. Vi förlorar också möjligheten för människor som vill satsa i sådana områden där vargen finns för att föda upp djur och matproduktion. Det strider ju mot våra riksdagsbeslut. Det är väl dags att vi börjar ta livsmedelsstrategin på allvar och se till att öka produktionen av mat här i landet och minska produktionen av varg. Det är väl det första man skulle kunna ägna sig åt. Och när det gäller skyddsjakt, det är sällan man får skyddsjakt. Det är så pass hårda krav för att få skjuta en varg i de här områdena. Så att ofta så är det vargen som överlever och tamboskapet som blir drabbade. Fru talman, ni har inget stöd för er vargpolitik. 2022 får Sverige en ny regering som ska ta tag i vargproblemet och se till att vi producerar mat i Sverige och färre vargar. Den svenska landsbygden kan inte leva på skogsreservat och vargar. Sverige behöver en ny regering. Tack, fru talman. Tack så mycket. Och då var det slutanförande från näringsminister Ibrahim Baylan, Socialdemokraterna. Varsågod. Stort tack, fru talman. Ja, det sägs att hoppet är det sista som överger människor. Så Sten Bergheden, fortsätt att hoppas du. Jag är inte säker på att du har rätt. Jag känner mig tämligen säker på att det kan bli en besvikelse. Men även om olyckan skulle vara framme och vi får en moderatledd regering, så ska ju ingen tro något annat än att vi fortsätter är medlemmar i Europeiska unionen och kommer följa samma art- och habitatsdirektiv. Och att vi även en sån regering måste ställa och kommer ju naturligtvis att balansera olika mål mot varandra. Så att jag tror inte man ska slå blå dunster i ögonen på folk. Och i grund och botten är vi inte så ense som det kan låta. Möjligtvis då att Lars Bäckman är väldigt förtjust i att angripa Miljöpartiet. Men det kommer han kunna få ägna sig åt. Det hör till den demokratiska diskussionen. Jag är inte säker på att han vinner den debatten dock. När det gäller själva grundfrågan som handlar om hur vi ska se till att den svenska landsbygden utvecklas på ett tryggt och bra sätt, så är det ju, och hur vi ska öka den svenska livsmedelsproduktionen som också har varit frågor. Den här regeringen gör ju större satsningar än någonsin. Ja, det är till och med så pass stora att det till och med välkomnas av LRF.
Lantbrukarnas riksförbund. Och det handlar om 28,5 miljarder fram till 2027 som just har ett syfte att både se till att den här positiva utvecklingen som vi nu börjar se i svensk landsbygd igen efter årtionden av tillbakagång nu kan fortgå. Återindustrialisering, ökad livsmedelsproduktion, se till att våra lantbrukare får möjlighet att kunna både diversifiera och göra lantbruket mer hållbart. Det är ett arbete som pågår och som jag hoppas också Moderaterna kan ansluta sig till efter att bekämpat miljöpartister och som det till synes ser ut bara vargar. Tack. Tack så mycket, och därmed var svaret på interpellation 809 av Alexandra Anstrell, Moderaterna, behovet av att minska vargstammen, och interpellation 901 av Sten Bergheden, Moderaterna, vargens hot mot djurproduktionen och den biologiska mångfalden, och interpellation 905 av Alexandra Anstrell, Moderaterna.